Det jag rushar, pushar en kille. Oh, shit. Sonny! Sonny! Jag kan inte hjälpa dig nu. Sonny! Jag håller på att gråta! Sonny! Fisk Sonny, du är så himla jobbig Sonny. Jag vet ingenting Sonny. Men ingen zippla, bara var tyst alltså. Jag har inte gjort det. Rar, jag är elak nu. Men, ja. Så, nu kommer jag med en motorbil. Åh, titta, det är en motorbil!